kommer tufft, det är tre cyklister. Det är Ola Lindström, det är Ola Zettermark från Älvsjö. Men det är Ola Lindström som drog ifrån. Sen har vi på 49 Stefan Svensson från Ängelholm. Han är från Ola Zettermark från Älvsjö. Nu ska vi se, han blir hårt uppvaktad sedan vår en till från Ängelholm. Andreas Igemar på en fjärde plats. Men Ola Lindström verkar vara ganska ohotad. Och man orkar trampa hela vägen in i mål. Och här var det tätt, tätt, tätt. Och det blir nog fotofinning.